Om några minuter kommer en enastående idrottskarriär att vara över. När Järvsöfax presenteras inför sin allra sista tävling har han flera gånger om bevisat att han är tidernas bästa kallblod. Men det kommer till att bli den första svenska häst på ekipage. Snyggt världsrekord, 17,9. Järvsöfax vinner! Titta! Persson är ny. För 50 året idag! Nummer 6 Järvsöfax och Björn-Olof Persson! Järvsöfax är 15 år och står inför sin sista säsong som tävlingshäst. Han tränas av Jan-Olof Persson som också äger Järvsöfax tillsammans med Magnus Frunk. Magnus är elektriker till yrket men också amatörtränare. Och tillsammans har de upplevt framgångar som de flesta hästägare bara kan drömma om. Men det är ju sällan verkligheten överträffar fantasin. Ja, men det här har ju varit så. Det här har ju liksom fantasin inte räckt till. Alltså. Nej. Av Järvsöfax 201 segrar är det några prestationer som kommer att bli direkt avgörande för hans karriär. Kallblodslandskampen mot Norge i Östersund 1999 är ett sånt ögonblick. Norrmännen har då regerat landskampen i nära 30 år och svensk kallblodsport är i kris. Järvsöfax har ännu inte tävlat mot den äldre eliten men blir ändå uttagen till det svenska landslaget. För 10 år sedan då? Då var han ju första års senior. Då var han 5 år och var med i landskampen. Det är väl då man kan säga att han fick sitt stora genombrott eller att man såg att det var en häst lite utöver det vanliga. Vid den här tiden är Borkrigel rasens gigant. Han startar från innespår och kommer enkelt att ta ledningen och norsk seger är given. Om ingen offras för att trötta ut honom. Med ett Borkrigel i täten. Nu under press utav nummer 2 Järvsöfax. Är invändigt ett Borkrigel, utvändigt 2 Järvsöfax. Utvändigt 2 Järvsöfax, invändigt ett Borkrigel. Vi får svensk seger genom nummer 2 Järvsöfax. En oanad kraft lyfter svensk kallblodsport. Och genom åren kommer Järvsöfax ta 7 segrar i landskampen för Sverige. 20 miljoner kronor i total prisavman. 20 miljoner. Kom igen. 7 Järvsöfax har en överlägsenledning. Över 20 miljoner kronor, Jan-Olof Persson. 7 Järvsöfax. Tack allihopa som har kommit hit och hylla Järvsöfax. Skål! Skål! Jag hoppas det blir ett bra sista år nu, fy fan vad roligt. Ja, det är fina djur att hålla på med, hästarna. Väldigt förståndigt. Jan-Olof Persson är uppvuxen med hästar. Föräldrarna var jordbrukare på sin gård i Järvsö. Och pappa Per var också en hängiven travtränare och uppfödare, även om han själv aldrig fick det där riktigt snabba kallblodet. Jan-Olof är yngst av 4 syskon. Och genom åren så kommer han få mycket stöd av sin äldsta bror Ingmar. Ja, jag hade ju en tanke att jag skulle föda upp bra hästar som var tillräckligt bra så att Jan-Olof kunde ha dem när han började sin tränarkarriär. Jag förstod ju att jag skulle inte bli någon toppkusk eller någonting och inte att jag skulle klara ut den tävlingsbiten för det var ju avelsbiten jag var intresserad av. Anna var en hårt arbetande kvinna som ibland fick nog av all trav. Men på äldre dagar blev hon nästan mest travintresserad av dem alla. Ja, mamma hon hade en stark religiös tro och hon kunde se... Eller se saker och ting. Men hon var stark mentalt och det var. Och det vet jag att jag pratade ofta med henne när Järvsöfax skulle starta. Och hon sa att vägen ligger öppen, sa hon. Och det gjorde hon. Vägen har legat öppen för Järvsöfax. Man har ju sett hur du drar dig tillbaka en stund där innan lopp och så. Mm. Ja, men då har jag lite seans. Men ja, nej, förut då ringde jag hem till mamma. Det gjorde jag. Nu får jag prata med henne ändå. Hon brukar veta för innan loppade gått hur det skulle gå. Även när det gick dåligt så visste hon det. Ja. Våren 2001 väntar kallblodsporten på tidernas mästarmöte. Norges bästa har Järvsöfax redan besegrat och nu står Finlands främsta häst på tur.
eftersom jag hade haft som en dröm ifrån när jag var liten att jag skulle få den bästa kallblodshästen någonsin. För mig var det ju liksom lite extra stort att försöka bevisa det där. Och finnarna hade en som hette Viesker. Det var ju ett monster. Viesker hade vunnit Solvallas elitkamp 5 år i rad och nu skulle de mötas för första gången i guldsprinten i Oslo. Men inför det loppet då kom jag ihåg att jag var jävligt nervös alltså. Eller så spänd. Det var jag ville gå bakom stallet och kräkas. Det var fruktansvärt alltså. Jag tänkte, och så stod jag där och så tänkte jag, vet du, vad fan? Här har man strävat och avla och träna och för att få fram en så bra häst som möjligt. Och så står man här inför den möjligheten och visa att han är bäst då. 5 Viesker leder ut i upplöpet. Har utvändigt på Forsen nummer 3 Järvsöfaks. Men bak så kommer den nummer 2 Sageknut. Ut i upplöpet 5 Viesker 3 Järvsöfaks. 2 Sageknut försöker, men det försöker väl förgäves. Där 5 Viesker som har ett grepp. Så kommer 3 Järvsöfaks stigande. Det blir jakt fram mot mål. Blir det finsk eller blir det svensk? Det blir svensk och 3 Järvsöfaks och Jan-Olof Persson. En flott prestation efter att ha gått stora delar av löpet utvändig leder. 3 Järvsöfaks vann på en helt överlägen måte. Du har väl inget tvivel längre, Jan-Olof Persson. Du har ju världens bästa kallblodshäst. Ja, idag visade han det och mötte då Viesker som sagt. Så att, ja, det är nog så. Och efter Viesgers 5 raka segrar i elitkampen är det Järvsöfaks som tar över tronen på Solvalla. De kommer här sista biten in mot mål i klar ledning. Har vi honom med nummer 4, Järvsöfaks. Överlägsen stil mot mål. Nummer 3, Järvsöfaks. Här mot klockan. Det är nummer 3, Järvsöfaks. Tryggat brett för 50 året i rad. Nummer 6, Järvsöfaks och Björn-Olof Persson. Kom igen, Maxen! Jag försökte dra skiten ur han, det såg jag. Men det går. Ja. Men den där 15 år hästen, det är liksom... Du måste ta ut din rätt någon gång. När vi skrev uppsatser i skolan då skrev jag att jag ville ha ett stuteri och avla hästar. Och den allra starkaste känslan jag fick det var när jag gick på skolbiblioteket och så hittade en svarta hingstenbok. Då fick jag liksom en tanke eller en känsla att en svart hingst med en stjärn i pannan, det är målet. Då. Och det började med Jäntungen 1966. En god vän till familjen meddelar att nu har han hittat en riktig häst åt Ingmar. Jag såg att det stod en liten fin häst där som såg ut som Jäntungen som jag hade sett. Men samtidigt så var det så overkligt för mig. Det var som om någon annan skulle säga att Monomaker, Alina Scott eller någonting skulle ha stått där hos Friska Pelle. För det är en häst som bara andra har, va? Men inte jag då. Jäntungen är 18 år, men ingen har lyckats få henne dräktig. Ingmar lånar av pappa och köper henne för 2500 kronor. Och 2 år senare får Jäntungen sitt första föl. Men uppfödning är lika mycket lotteri som kunskap och hårt arbete med att sköta hästarna. Och genom åren kommer Ingmar att köra 70 000 mil med sina ston för att få dem betäckta. För mig så var det så att jag fick hela tiden lära mig, så därför fick jag ta sådana omvägar och ta sådana smällar och jobba så mycket. Och ändå hade jag en vision. Jag var så säker på att det skulle gå. Men efter nära 30 års arbete ser Ingmar ingen annan utväg än att lämna hela sin verksamhet till Jan-Olof. Ja, det var slut på mina krafter, det var slut på mina pengar och jag fick inte låna mera och jag hade skulder upp över öronen. Järvsö Anna är döpt efter bröderna Perssons mamma. Jan-Olof bestämmer sig för att ge bort de flesta av Ingmars avelston. För även om tränarkarriären kommit igång så har inte heller han råd att behålla dem. Och Jessica Olsson som jobbat hos Ingmar får Järvsö Anna med villkoret att Jan-Olof får behålla hennes nästa föl.
Jag tänkte, är han inte riktigt klok, kanske inte gör bort det bästa sto han har. Så att jag la på luren och så funderade jag en stund och sen så ringde jag upp och sa att jag tar henne. För tänkte, han kan ju inte ge bort henne. Och då måste jag vara snabb innan han ändrar sig. Jessica ville egentligen tävla med sin nya häst. Men när avelssäsongen kommer betäcks Järvsöarna med norska Trollfax. Och han är långt ifrån en stjärna. Och det finns inga förhoppningar alls på det nya fölet. Vi direkt undersökte inte henne ens. Utan på hösten så... Sent på hösten kollade vi henne. Och då hoppas jag såklart att hon inte skulle vara dräktig. Men tyvärr så var hon dräktig. Eller rättare sagt så var det tur att hon var dräktig. Och dagen före midsommarafton 1994 så kommer Järvsöfax till världen där under björken. Men innan Jan-Olof tar hem honom så hinner han visa Jessica vem han är. Jag kommer ihåg när jag tömkörde den första gången, satte på tömmar och sådär. Och han kunde ju allting direkt. Han förstod ju på en gång. Vid den här tiden lever Jan-Olofs tränarverksamhet på lånade pengar och Järvsöfax är till salu för 25 000 kronor. Men när han börjar träna sina unghästar så ångrar han sig och först då dyker köparen upp. Ja, jag såg att det var en där som lärde sig allting på en gång av de här fem eller sex hästarna. Ja, så ville jag köpa den där av Jan-Olof. Men det fick jag ju inte, utan jag fick ju köpa alla de andra fem hästarna. Men Magnus ger sig inte. I flera månader tjatar han på Jan-Olof. Och det slutar med att han måste köpa ytterligare två hästar för att få Järvsöfax. Då sa jag åt honom att vi tar 50% i Järvsöfax då. Och 50% i Järvsöborke bara. Och så hela Järvsöcirpa. Och så får du en viss summa pengar för det. Och det gick han, tog han då. Även om Jan-Olof inte visste den så var de tunga åren över tack vare Järvsöfax. Det var mycket pusselbitar som föll på plats, sagt att han kom när jag som mest behövde han. Skulle jag ha fått Järvsöfax när jag var färsk som tränare, då skulle jag aldrig ha kunnat haft han så hållbar som jag har haft han nu och så långlivad att han skulle ha kunnat tävla och vara så bra som han är nu som 15-årig. Utan då har ju säkert ungdomens iver gjort att Järvsöfax har fått en kortare karriär än vad han har fått nu. I augusti 2004 är Järvsöfax och Jan-Olof Persson mitt i karriären. De senaste tre åren har de bara förlorat en enda tävling. Och travvärldens längsta segerrad på 38 raka är inom räckhåll. Men då drabbas Järvsöfax av en mycket allvarlig sjukdom. Barongruffsjukan är en kraftig maginfluensa på häst kan man säga, som i vissa lägen kan leda till dödlig utgång. Det är ju många stjärnor, bra hästar som har dött och jag tänkte Järvsöfax, han är väl så bra så att han är väl en av dem som kan dö. Den så kallade barongruffsjukan har ett snabbt sjukdomsförlopp som till sist slår ut immunförsvaret. Så veterinär Mats-Olof Nord på Hälsinglands djurklinik remitterar Järvsöfax vidare till Universitetsdjursjukhuset i Uppsala. Innan han åkte iväg till Uppsala, då satte Mats-Olof in och slangade i en filmjölk. Och det är ju en gammal beprövad metod, men som med dagens vetenskap känns lite uråldrig då. Men det tror jag var direkt livsavgörande för Järvsöfax del. Tjenare grabbe. Hej pojken. Är faran över för Järvsöfax? Nej, du vill absolut inte säga att det. De har ju värden de mäter och det var ner till den gradering som de sa att kryper det två snäppen till nu, då är immunförsvaret utslaget. Men då vände det där, när det var precis alldeles bara en snäpp ifrån att slå i botten. Bara några veckor senare är Järvsöfax tillbaka som vinnare. Och med sin 39:e raka seger har han världens längsta segerrad. Det tyska varmblodet Bodyguard of Spain blev rejält passerad. För Järvsöfax tar till sist 42 raka. Nu fattas bara en pusselbit för att bilden av tidernas bästa kallblod ska bli komplett.
Sommaren år 2000 hade norska Spikeld oväntat satt världsrekord på kilometertiden 1.18,6. Och även om Järvsö Fax redan besegrat Spikeld flera gånger om, så var han ännu inte snabbast i världen. Vet han om det, att det är något viktigt på gång? Ett tävling överhuvudtaget, det fick han ju om, så det märks ju på honom att han är lite småladdad där han. Gävles travbana hade preparerats under flera dygn och var i perfekt skick. Det var vindstilla och runt 25 grader varmt. Och för första gången hade Järvsö Fax tunna gummisulor på hovarna. Jag tycker inte det är så speciellt snyggt det här. Jag har aldrig kört med sådana, så det är spännande att se hur det funkar. Det gäller ju att få flyt på det hela och att varje 100 meter går något sånär lika fort, va? Så att det inte blir 200-300 meter som går lite för hastigt, för att då ökar ju mjölksyrehalten i blodet, va? Så att det gäller att få ett bra upplägg på själva loppet. Du vet hur fort du måste åka? Ja då, och jag tror jag tar lite till, jag tar 18,3. Det är Järvsö Fax som har börjat attacken mot Spikels världsrekord på 18,6. Strax uppe för en passering för 1000 meter. Järvsö Fax, alltså världsrekordet, är 18,6 och han passerar varvet på 17,7. Det är Järvsö Fax med drygt 500 meter på loppet. 10 sekunder, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tror inte. Vinnartiden för Järvsö Fax, nytt världsrekord, 17,9. Du var helt tyst. Ja, jag var alldeles spänd. Jag hade aldrig känt så förut. Ja, men hon har ju gjort fantastiskt jobb med Järvsö Fax här. Hon betyder så oerhört mycket för han och framförallt att hålla han frisk. 17,9. Ja, det är ju makalöst. Jag började tävla med kallbloden här och då hade jag hoppats att jag skulle bli först under 1,20. Men det var ju Spikeld som var först under det och nu blev jag först under 1,18. Ja, det känns fantastiskt i mitt hjärta. Jag tror att Janne har lite svårt att ge upp liksom. Han vill gärna ha den där 200-ringen. Men han kommer ge känns allt bra, visst är det så. Men sen känns det som att vi har haft så mycket glädje av den här hästen. Så jag menar, är han femma idag så går han ändå i mål med heden i behåll liksom. Han har ingenting kvar att bevisa. Det är konstigt att hästen blir väl och inte vi. Har vi inte det då? Ja, ja, kanske lite. Vi är ju som barn då egentligen. Ja. Lite grann. Med bussen och... Det är då vi släpper loss. Vi sitter i samma bil. Vi sitter i samma bil. Järvsö Fax! Järvsö Fax! Den här dagen är hejaklacken på väg mot sitt 10:e SM-guld med Faxen. Men deras första resa gick till ett prestigelopp som man bara får en enda chans att vinna. Tjuvar må jobbas med där bak och de två bak ser inte ut att ha möjlighet till att kunna stilla upp mot disse två. Vi kommer här in på upplöp. Det här är coolaste ögonblicket i hela mitt liv. Hjärtat sa ju hela tiden från att vi åkte hemifrån att vi skulle vinna derby, men hjärnan sa ju någonting helt annat. Vilket gjorde att det blev ju en sån total extas när vi insåg 500 kvar att vad fan, han kommer ju faktiskt att vinna. Han sträcker på sig, han sticker ifrån. Vinnikvicken galopperar, så kommer de bakfra. Men det kommer till att bli den första svenska häst på ekvipagen som vinner ett derby genom tiderna. Hela sista kurvan så grinade och skrek vi. Sen när han gick i mål, då hoppade vi in och vi stoppade vakterna. För att vi var tvungna att vänta till alla hade kommit i mål. Då har man en bra hajagäng här, så det hjälpte lite underveis det också. Ja, det var brorsan. Det var brorsan. Kör Janne, kör nu!
Men du ska fan få en kram av mig. Att vinna 10:e SM och vinna det som 15-åring, det tyckte jag nog kanske slog högst av alla SM-titlar som han har vunnit. Och att han visar att han var så fantastiskt fin hela karriären ut, det, ja, det värmde verkligen gott. Och för mig så känns det ju alltså att han krönte sin karriär med sin 10:e SM-seger. När Faxen och Jan-Olof tar sin 199:e seger sitter en god vän på läktaren. Det är Erling Selbäck som ägde Trollfax, Järvsöfax pappa. Men till en början var Trollfax inte godkänd att använda som avelshingst. Så Erling tar till sist hjälp av Jan-Olof. När jag var färdig med hela grejen så var jag väldigt gott tillfreds. Och då spurte jag vad man skulle ha i betalning för det där. Nej, det skulle jag inte ha något för. Och då var det, jag sa det med vingade ord. Har du en god hopp och par med Trollfax så ska du få det gratis. Ja, men det blev ju bra. Det blev väldigt bra. Han kunde ju inte vänta det bättre. Årets häst 2004 är Järvsöfax. Han är det enda kallblod som belönats med utmärkelsen Årets häst, det finaste pris en svensk travhäst kan få. Under sin 13 år långa karriär utses han till Årets kallblod inte mindre än 12 gånger. Till och med för sin sista tävlingssäsong när han vinner 17 tävlingar av 24. Kommer här och tar sin 200:e seger. Han är historisk. Nummer 9, Järvsöfax. Men Järvsöfax har alltid tagit drömgränser med marginal. Och när han gör sitt livs sista start följs varje rörelse av över 3000 personer. Nej, nu bara njuter jag. Nu bara njuter jag. Nu är det dags att resa sig upp och hylla en kejsare. Kolla hästen. Sista 15 år. Han svänger in här på upploppet och utbringar ett fyrfaldigt leve för Järvsöfax. Han lever, hipp hipp. Hurra! Jag är så glad att det gick. Så lycklig för att det gick. Vilka jävla äventyr! Under 13 år levde de sin dröm. Ungdomens fantasifulla tankar om världens snabbaste kallblod förverkligades till något ännu större. Järvsöfax, den svartbruna hingsten som vann publikens hjärta.